Flyttal är ett tal. Det som skiljer ett flyttal ifrån ett vanligt tal är det att ett flyttal har ett decimaltecken också. 10 till exempel är ett vanligt tal medan 10,0 är då ett flyttal. I JavaScript-världen finns det flera olika sätt att hantera flyttal på. Vi kan hantera flyttal på alla möjliga olika sätt. Faktum är att vi kan hantera flyttal till och med i form av exponenter när vi skapar variabler i JavaScript. Att till exempel skriva 6,02e23 är ett fullständigt legalt sätt att skapa sig en variabel på i JavaScript. 1,47e-32 är också ett helt legalt sätt att skapa variabels värde på i JavaScript. Det undre exemplet betyder helt enkelt 1,47 gånger 10 upp till minus 32. Det är lika legalt att skriva 6e0 som att deklarera en variabel som 6, helt enkelt. Att använda flyttal på det här sättet gör JavaScript till ett extremt kraftfullt programspråk. Det är ett av de mer kraftfulla programspråken på talhantering som jag ens känner till faktiskt. Med JavaScript får du naturligtvis en hel drös inbyggd funktionalitet för att hantera olika former av matematiska tal. Alla operationer som du gör vad det gäller matte gör du genom ett objekt som heter just math. På listan framför oss här ser vi en delmängd av alla matematiska funktioner du kan använda dig av. Vi har till exempel inbyggt stöd för pow som då upphöjer ett visst tal i ett annat tal. Vi har stöd för att runda av tal. Math.round,6 kommer till exempel att runda av talet 0,6 till närmsta heltal. Vi har möjligheten att kunna få fram absolutbelopp. Och vi har en funktion som heter max som returnerar det största av ett visst antal indata-argument. Och sedan så har vi då en ganska välanvänd funktion som heter math.random. Math.random är helt enkelt ett tal som ser till att returnera ett slumptal. Och slumptalet du kommer att få tillbaka är någonstans mellan 0 och 1. Så vill du till exempel ha ett tal som är större än 1 slumpa tillbaka så multiplicerar du helt enkelt math.random med talet som du önskar. Vi har enkla inbyggda funktioner för att till exempel dra roten ur och så vidare. Math.sqrt3 kommer att returnera roten av värdet 3. Jag tänkte vi skulle ta och använda lite inbyggda funktioner för att på ett smidigt och enkelt sätt räkna ut hypotenusan på en viss triangel. En triangel har som bekant tre sidor och vi döper väl dessa tre sidor. Vi kallar dem för sida A. Säger att sida A är 3 stycken centimeter lång. Vi gör oss en sida B som är 4 centimeter lång. Och det vi ska göra är naturligtvis att räkna ut hur lång hypotenusan är. Vi säger att hypotenusan på det här är, ja som ni vet så tar vi roten ur 3 kvadrat plus 4 kvadrat va? Och det skriver vi math.sqrt för att dra roten ur någonting. Och det vi ska dra roten ur är först ena sidan i kvadrat. Och kvadrat löser vi ju med math.pow. Så vi säger math.pow och det vi ska upphöja är sida A. Och den ska upphöjas i 2. Och sedan så ska vi plussa på andra sidan i kvadrat. Alltså math.pow och andra sidan som då är sida B. Och den ska vi upphöja i 2. Efter vi har gjort den där raden så har vi dragit roten ur ena sidan i kvadrat plus roten ur andra sidan i kvadrat. Vi har nu räknat färdigt och dags att skriva ut det här som vanligt med hjälp av document write.
Vi kan skriva ut till exempel hypotenusan med sidorna sida A och sida B. Här, hålla tungan i rätt mun när man konkatenerar strängar är en bra idé. Blir, och svaret har vi lagrat undan som hypotenusa. Efter det där är färdigt har vi faktiskt gjort det vi skulle behöva, så vi sparar och testar. Hypotenusan med sidorna 3 och 4 blir 5. Om vi vill pröva lite andra siffror kan vi ändra sidorna till sådär mycket och sådär mycket. Sparar vi och reloadar. Om vi ser att de sidorna är så långa så blir hypotenusan det där. Och det verkar ju stämma. Om vi har 4500 meter åt ena hållet och 1400 meter åt andra hållet så borde svaret bli i alla fall någonstans däremellan. Och sidan blir 4780 meter om vi nu använder meter som måttstock på det här. Det där var en liten ingång till vad vi kan göra med matteobjektet i JavaScript i alla fall. Och vi har många fler objekt att kika på.